Lars Bäckman, Moderaterna, avslutad. Och vi övergår till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 73, beskattning av företag, av Kjell Jansson, Moderaterna, och interpellation 77, skattepolitik för ökad tillväxt, av Nils Wykman, Moderaterna. Och varsågod, ministern. Fru talman, Kjell Jansson har frågat mig hur jag avser att verka för att beskattningen av företag ska bli mer gynnsam under kommande år och vilken sorts förändringar i de kommande skattereformen jag avser genomdriva för att stärka Sveriges konkurrenskraft och öka antalet arbetade timmar. Niklas Wykman har frågat mig vilka konkreta åtgärder, bland annat genom skattepolitiken, jag avser genomföra för att säkra att Sverige inte fortsatt riskerar att hamna bland länderna som har lägst tillväxt i EU, utan istället sträva mot en högre tillväxttakt, samt vad jag avser göra för att förhindra att skattebördan på svenska företag ökar under mandatperioden. Ett konkurrenskraftigt och dynamiskt företagsklimat är grunden för tillväxt och jobbskapande. Och den svenska modellen med breda skattebaser och låga skattesatser har visat sig gynnsam över tid. Villkoren för företagande ska stödja sund konkurrens, vara internationellt konkurrenskraftiga och innehålla förutsägbara regelverk. Regeringen har därför reformerat företagsbeskattningen, bland annat bolagsskattesatserna sänkts. Under 2020 har dessutom en rad särskilda insatser införts för att hantera pandemins konsekvenser för det svenska näringslivet. Insatser som inte hade varit möjliga om vi inte hade gått in i pandemin med den lägsta statsskulden sedan 1977. En låg statsskuld hänger i sin tur samman med ett väl fungerande och stabilt skattesystem. Till skillnad från interpellanterna ser jag att goda förutsättningar för företagare handlar om hela samhället och inte bara om skattenivåer. Ekonomiska muskler i en kris, en väl fungerande skola, utbildning och infrastruktur har en central betydelse för det svenska näringslivet. Det blir 75 000 fler jobb tack vare den senaste budgeten. Självklart kan skatteförändringar ha en plats i krispolitiken och där är skattereduktionen vi inför för investeringar i inventarier anskaffade under 2021 ett bra exempel. Genom skattereduktionen får företag incitament att öka och tidigarelägga investeringar. Det kan vara nya energisnåla kylar och frysar till matvarubutiken, en lastbil med mindre utsläpp till åkeriet eller kanske nya dragskåp till laboratoriet. I januariavtalet, som är en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna, så finns en överenskommelse om att en omfattande skattereform ska genomföras. Reformen ska bland annat öka sysselsättningen och antalet arbetade timmar, bidra till att klimat- och miljömål nås, stärka Sveriges konkurrenskraft samt utjämna dagens växande ekonomiska klyftor. I arbetet med skattereformen ser jag fram emot en bred diskussion om dess innehåll. Tack så mycket. Och till debatten har även Lars Bäckman, Moderaterna, anslutit sig. Och vi börjar med Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för sent svar, finansministern. Vissa betraktar den privata företagsamheten som en farlig tiger. Andra betraktar den som en ko som ska mjölkas. Allt för få inser att det är hästen som drar lasset. Citaten kommer från legendaren Winston Churchill. I valrörelsen 2014 sa Stefan Löfven att Sverige ska ha lägst arbetslöshet i EU. Hur gick det, fru talman? Plats 24 av 28 medlemsländer i EU innan coronan kom. 172 000 långtidsarbetslösa som är utan jobb över ett år. Fler personer än som bor i Sveriges femte största kommun, Linköping. Sverige har den högsta ungdomsarbetslösheten på 100 år. Är finansministern nöjd med det? Finansministern påstår att budgeten för 2021 ska ge 75 000 nya jobb. Det är ju rent nonsens att höra när den stiger arbetslösheten varje dag som är. Fru talman, företagande och entreprenörskap är grunden för allt välstånd. Exportindustrin bidrar med drygt 50% av BNP. Inte minst bilindustrin som bidrar med cirka 15% av bruttonationalprodukten.
Bilindustrin som regeringen gör allt för att knäcka med höjda skatter både på fordon och bränsle. Fru talman, finansministern vill att företagen ska köpa kylskåp och nya lastbilar, som finansministern framför i sitt svar. Varför föreslår då regeringen högre skatter på nya fordon? Effekten blir precis motsatt. Flera behåller sina äldre bilar istället för att investera i nya fordon. Hur blir det med höjda skatter på tjänstebilar och företagsbilar? Kommer regeringen att höja skatten med 25% på dessa fordon? Jag vill ha svaret här i kammaren idag. Finansministern är skyldig svaret. I början av veckan så träffade jag en bilhandlare hemma i min hemkommun. Och han berättade att han säljer inte en enda ny lätt lastbil. Inte en enda ny lätt lastbil. Det innebär att bilparken blir äldre och utsläppen större. Regeringens politik är inte trovärdig, den är dysfunktionell. Fru talman, personalliggare är ett annat system som hindrar företagsamheten. Det är ett kontrollsystem som är likt Östtysklands modell för företagare. Enligt Handelns forskningsinstitut så kostar detta staten mellan 1 till 1,3 miljard netto per årligen. Personalliggarna bör avvecklas omedelbart. Regelkrångel för företagen kostar 90 miljarder, enligt Svenskt Näringsliv. Trots detta fungerar myndigheterna sämre än någonsin, med långa handläggningstider och lägre rättssäkerhet. Företagare idag möts ofta av arroganta tjänstemän, olika nivåer, och ibland rent hotfulla. Fru talman, jag återkommer. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, Sverige befinner sig tillsammans med omvärlden onekligen i en mycket kärv situation. Vi är många, om inte alla i samhället, som känner en dysterhet för den situation som är med nära och kära som är sjuka eller som har gått bort, och den egna hälsan som man oroar sig för, och framförallt den sociala isolation som framförallt våra äldre, men nu väldigt många människor runt om i vårt land, kämpar med. All den vårdpersonal, all den omsorgspersonal som sliter med givetvis delvis risk för sin egen hälsa för att få livet att fungera. I allt detta mörker så försöker vi här idag höja blicken och ställa oss frågan hur Sverige framöver ska bli ett bättre land när pandemin är över, när ett vaccin finns på plats, när vi på allvar kan utvärdera Löfven-Tegnell-strategin och hur den har påverkat Sverige och förutsättningarna för jobb och välstånd i vårt land. Det är givetvis inte så lätt att göra det, att höja blicken i ett sånt här läge, men det behöver ju ändå göras därför att framtiden behöver ju bli bättre. Och frågan är vad finansministern gör för att framtiden ska bli bättre. Sverige har ju haft en unik förmåga historiskt sett att skapa en bättre framtid. Kanske det landet på jorden, eller åtminstone ett av dem, som allra mest har skapat förutsättningar för människor att förverkliga livsdrömmar. Ett av de länderna i världen som allra mest har skapat dynamiska växande företag som på det fridsammaste utav sätt har erövrat sin omvärld och skapat arbetstillfällen här i Sverige, runt om i världen, och stora skatteintäkter så att vi har kunnat få en bättre sjukvård och en bättre fungerande polis. Frågan är dock ifall ministern bedriver en politik för att den typen utav resa för Sverige återigen ska bli möjlig. Den svenska historien innehåller absolut perioder utav mycket goda förutsättningar för investeringar och företagande. Det har också fått mycket goda resultat i termer utav jobbtillväxt, tillväxt, välfärdsökningar, löneökningar, välfärdsutbyggningar i vårt land. Svensk historia innehåller också långa perioder utav, jämfört med omvärlden, ett för högt skattetryck som man har försökt dämpa med olika typer av specialregler, tillfälliga lättnader och så vidare.
Tyvärr har finansministern slagit in på en tankebana som för tanken till hur svensk politik har drivits när Sverige har fungerat som sämst. Ett skattetryck som är för högt i förhållande till omvärlden, som man år till år i budgetar försöker kompensera med olika typer av lättnader eller avdrag, och finansministern nämnde nu än. Som krisåtgärd, absolut, så kan man ge företag lättnader från ett år till ett annat. Här har Elisabeth Svantesson, Moderaternas ekonomisk-politiska talesperson och vice ordförande i finansutskottet, drivit regeringen och finansministern framför sig under våren så att det har kommit krisåtgärder på plats. Men man kan inte tro att krisåtgärder och tillfälliga lättnader, en tillfälligt sänkt bolagsskatt eller en tillfällig avdragsmöjlighet riktar blickarna mot att investera och skapa jobb i Sverige. Det är en lättnad till befintliga företag. Och det är väl så, och det behövs. Men om man vill att landet ska bli bättre framöver, då behövs ju nya investeringar, nya företag som ger nya och fler jobb. Och det kommer inte utav tillfälliga skattelättnader, oavsett ifall det är engångspengar som ska betalas ut till hushållen strax innan valet, eller ifall det handlar om att företag under ett år ska få göra extra stora avdrag. Det kan vara välkommet, om än emellanåt lite konstigt konstruerat. Men vad är de egentliga långsiktiga åtgärderna? Vad säger finansministern? Vad är finansministerns budskap till de som funderar på att investera i Sverige, starta företag i Sverige, skapa jobb i Sverige? Vilka långsiktiga förpliktelser åtar sig finansministern för detta? Tack så mycket, och då går ordet till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman, och tack mina kära riksdagskollegor för en mycket viktig interpellation. Och det är klart att skattesystemet har en väldigt stor betydelse och koppling till jobben. Och jag tänkte ta en sån fråga som handlar om jobben. Och det handlar naturligtvis om svensk fordonsindustris betydelse för Sverige. Fru talman, det är ungefär 155 000 personer som jobbar i svensk fordonsindustri i Sverige. I bilverkstäder och bilhandlare jobbar ungefär 40 000 personer. Det är alltså de som jobbar direkt i fordonsindustrin. Regeringen planerar väldigt stora, omfattande, kraftiga höjningar av tjänstebilsbeskattningen. Den frågan berör säljare, den frågan berör hantverkare och ett stort antal andra personer. Kombinationen bonus-malus, där man straffbeskattar bilar, och kombinationen chockhöjda tjänstebilsbeskattningar kommer naturligtvis att lägga sig som en våt filt över fordonsindustrin i Sverige. Och jag kan inte tänka mig något annat land där en regering med kirurgisk precision ger sig på den egna bilindustrin. Tittar man på det förslag och utkast i skattetabell som regeringen har lagt, så prickar det med kirurgisk precision en av Sveriges mest tillverkade bilar. Fru talman, med kirurgisk precision så ger sig regeringen på svensk bilindustri. Det är faktiskt väldigt, väldigt svårt att förstå. Det är väldigt svårt att förstå. Dessutom så är det ju så, ta de 100 000 resande säljare som finns i Sverige. Säljarna som gör ett fantastiskt arbete för att få produkter ur fabrikerna. Eller att få tjänstetillverkande företag att omsätta mer. Varför ska man ge sig på resande säljare? Då kan man säga så här, jag byter till en mindre bil då, så blir tjänstebilsbeskattningen lägre. Ja, det är ju också ett arbetsgivaransvar, fru talman. Det är för att den säljare som kör 5-8 000 mil per år, som kväll efter kväll sitter där på en mörk E4 och riskerar att krocka med en älg, ska naturligtvis köra en trafiksäker bil. Det är en viktig arbetsmiljöfråga. Jag vet inte vad som skulle hända i Frankrike om den franska regeringen med kirurgisk precision skulle ge sig på de franska biltillverkarna. Det skulle förmodligen bli upplopp. Men här har regeringen med två onda ting nu gett sig på svensk fordonsindustri. Det ena är med malussystemet som med kirurgisk precision prickar hantverkarbilarna, rörmokaren, elektrikern och alla andra viktiga yrkesgrupper. Och nu tänker man inför 2021 ge sig på tjänstebilsförarna. Och det hörs ju på namnet tjänstebil. Man använder en bil i tjänsten. Fru talman, det är ju ingen som har förmån av fritt skrivbord på kontoret. Är det någon som skulle komma på den begåvade idén? Ja, men fru talman, man kan använda skrivbordet här privat.
Så då ska vi ha en skrivbordsbeskattning. Men här tänker alltså regeringen höja tjänstebilsbeskattningen kraftigt. Och tittar man på tabellverket som jag sa, så med kirurgisk precision prickar man de bilar som tillverkar mest i Sverige. Med kirurgisk precision underminerar man den egna fordonsindustrin i Sverige. Jag tycker inte det är bra att utforma ett skattesystem som minskar antalet jobb i Sverige. Man ska naturligtvis gynna den svenska fordonsindustrin så att den blir mer konkurrenskraftig. Så att vi får fler jobb i fordonsindustrin. Så skattesystemet har en väldigt stor betydelse. Så jag skulle gärna vilja fråga finansministern, varför attackerar regeringen just fordonsindustrin i Sverige? Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag ska svara på många av de frågorna som har ställts, men jag måste ändå börja med Lars Kjell Janssons påstående att personalliggare är som i Östtyskland. Det är ett väldigt, som riksdagsledamot och vad man som riksdagsledamot framför i talarstolen, är ett stort, det är ett stort ansvar att vara riksdagsledamot, och man har också ett stort ansvar för vad man säger i riksdagens talarstol. Och att vräka ut sig att personalliggare är som i Östtyskland, det är en djup förolämpning mot alla de offer för Östtysklands diktatur och de öststatliga diktaturerna. Jag tycker det är väldigt allvarligt. Så många människor led under den här diktaturen. Och att jämföra den övervakning och det förtryck som gällde under Östtyskland med personalliggare, det är en förolämpning mot så många personer. Det är inte bara en förolämpning mot alla som led under Östeuropas diktatur. Det är också en djup förolämpning mot min företrädare Anders Borg, den moderata finansministern som införde personalliggare. Om vi går till det som var ämnet för den här diskussionen, skatterna, så har ju regeringen bedrivit en politik för att vi ska ha ett skattesystem som fungerar, som säkerställer att vi kan finansiera välfärden, men också ge goda förutsättningar för det svenska näringslivet. Och bland annat så har vi under min tid som finansminister fortsatt det arbete som inleddes under alliansregeringen, att göra en omläggning av just företagsbeskattningen. När syftet med det arbetet har varit att bredda företagsskattebasen, alltså bredda basen man betalar skatt på, och sen sänka skattesatserna. Det har ju varit ett viktigt och framgångsrikt arbete och som också gynnar de företag som inte via olika lånesnurror försöker att sänka bolagsskatten, utan de företag som strävar och sliter och ger rätt för sig. Och det gör ju att vi nu återigen kommer att kunna sänka bolagsskattesatsen. Vi har också genomfört andra viktiga förändringar i skattesystemet, också för att göra det rättvisare. Därutöver så vidtar vi nu i den här krisen särskilda krisåtgärder för att stötta företag genom den här krisen, men också säkerställa att Sverige ska vara så starkt rustade när vi är igenom den här krisen. Och det är därför vi genomför det särskilda avdraget för investeringar. Och det är för att man både ska kunna upprätthålla investeringstakten på ett sådant sätt att det stöttar ekonomins återhämtning här och nu. Men det är också viktigt för att Sverige ska stå väl rustade när vi är igenom krisen. När vi tittar på fordonsbeskattningen så är ju syftet med den omläggningen som regeringen gör av bonus-malus, där jag kan konstatera att Moderaterna är väldigt fokuserade på malus men inte så fokuserade på bonus. Det låter lite i debatten som att det bara finns en malus om man köper en bensinslukande stadsjeep, men man glömmer bort att man kan få en bonus om man köper en miljövänlig bil. Och det som är bra med den svenska biltillverkaren är att den ju också har bilar som är miljövänliga, och där det också finns möjlighet att få en bonus. Så syftet med omläggningen är ju att man ska kunna stötta en inhandlande av miljövänliga långsiktiga bilar. Jag vill också bara säga att om man använder en bil enbart i tjänsten, då blir man inte förmånsbeskattad. Man blir bara förmånsbeskattad om man också använder den privat. Tack så mycket. Och nästa ord går till Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman! Jag kan väl redigera mitt inlägg och säga att det upplevs som ett väldigt starkt kontrollsystem av småföretag. När man ska registrera sina barn som är anställda i företaget via personalliggare. Och därför upplevs det som väldigt starkt kontrollsystem. Fru talman, enligt Svenskt Näringslivs företagsklimat eller har företagsklimatet rasat varje år sedan 2015 under regeringen Löfvens tid. Det enda som fungerar det är moderatstyrda kommuner som ligger i topp. Och heder åt Solna och Per Granfalk som vinner år efter år, trots allting som är. Småföretagen är roten i den inhemska marknaden. Och då ställer jag min fråga till finansministern. Varför vill finansministern ha så höga skatter på entreprenörer som skapar nya jobb? Dubbelbeskattning av företagare, bolagsskatt 22%, utdelningsskatt 30%. Hur blir det med 3.12-utredningen? Finns det några förslag eller inte? Det är naturligtvis en konsekvens av att regeringen höjer skatterna, vilket gör det mindre lönsamt att driva företag. Arbetsmiljöverket, fru talman, åker ut på sina rider och träffar företagare. Så kommer de ut och säger de så här: din arbetsmiljöplan är för dålig. Då frågar företagen, vad kan vi göra för att hjälpa till? Vi kan inte ge något svar, vi är inga konsulter, får man inte svar. Anser finansministern att det är ett bra företagsklimat att göra så från myndigheterna mot småföretagare? En annan sak jag vill ta upp är att Arbetsmiljöverket körde ett mobilspel, The Boss, med syfte att sätta stopp för osund konkurrens. På vems uppdrag vet jag inte, men det har i alla fall pågått. Det torde inte vara deras uppdrag att driva kampanjer mot företag. Ingår detta i regleringsbrevet? Finansministern är svaret skyldig. Tillväxtverket är en annan myndighet som har stora problem med rättssäker hantering av permitteringsstöden nu under coronan. Fru talman, regeringen skjuter in 40 miljarder i olika projekt till näringslivet. Detta utan effekt, snarare så skadar näringslivet. Det är hög tid för regeringen att göra något åt det försämrade företagsklimatet som har galopperat under regeringen Löfvens år. Det är också hög tid att se till att våra myndigheter har en rättssäker hantering och inte godtyckligt jagar småföretagare med tillämpningsåtgärder. Det är också hög tid att regeringen tar fram en skattereform som finns med i JÖK:en. Och då är min fråga till till finansministern. Kommer andra partier få vara med och hamra fram den nya skattereformen, eller ska det göras med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och deras stödpartier? En skattereform bör främja arbete och företagande och tillväxt. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, låt mig också börja med en diskussion kring vad som är värdigt att säga. Alla partier har misstag i sin historia. Men finansministern ska vara väldigt medveten om att Socialdemokraterna har ingenting att lära Moderaterna av vad det gäller att stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter i det forna östblocket. Det var inte moderater som åkte ner och skålade med och firade 40-årsjubileet utav diktaturen i Östtyskland. Det var det inte moderata företrädare som gjorde. Det var inte moderata företrädare som hävdade att Baltikum inte var ockuperat. Det var företrädare för finansministerns parti som gjorde det. Och det vore klädsamt med en ödmjukhet inför de historiska vidunderliga misstag socialdemokratin begick mot diktaturerna i öst. När det kommer till sakfrågan om skatter så behöver Sverige resa sig när det kommer till den ekonomiska
tillväxten. Hur kan finansministern vara så nöjd när arbetslösheten har blivit så hög? Hur kan finansministern vara så nöjd när den svenska tillväxten jämfört med övriga världen och Europa i synnerhet har blivit så låg? Hur kan finansministern vara så nöjd när så många kurvor pekar i så fel riktning? Hur kan finansministern vara så nöjd med utvecklingen i Sverige när så många svenskar känner en sån stor oro för vardagen och för framtiden? Fru talman, vi har frågat finansministern, och jag har gjort i min interpellation, vilka åtgärder finansministern avser att vidta för att tillväxten framöver ska bli högre. Finansministern hävdar då att hon har drivit på för reformer i skattesystemet. Ja, det stämmer ju att man har kompenserat för de minskade möjligheterna till ränteavdrag, och det är ju väl så, annars hade ju beskattningen höjts. Men finansministern har ju återupprepat kraven på att höja företagsbeskattningen. Att de som sliter och jobbar allra mest i sina egna bolag, i fåmansbolag, ska få höjd skatt, och finansministern har gång på gång upprepat att de är skattemässigt gynnade och vill höja deras skatt så fort som möjligt, om kanske inte så mycket som möjligt, så åtminstone en hel del. På vilket sätt ökar det drivkrafterna att starta, driva och engagera sig i ett sådant bolag? Eller vilka andra förändringar, stora förändringar i skattesystemet är det finansministern menar skapar jobb? Är det den skatt som har införts på kylar och frysar och all elektronik? Skapar det fler jobb på våra elektronikföretag och våra återförsäljare runt om i landet? Är det plastpåseskatten som gör att det kostar 7 kronor i inträde att gå och handla på Konsum och Ica? Är det det som bidrar till att det blir fler jobb i butiker runt om i landet? Är det den klädskatt som har utretts och som regeringen har ställt sig positiva till, som ska slå mot svensk modeindustri och svenska konsumenter? Är det den som ska skapa fler jobb? Är det flygskatten som gör det dyrt och svårt att starta bolag runt om i Sverige? Är det de höjda fordons- och bensinskatterna som ska ha det mer möjligt att driva bolag och företagsamhet runt om i Sverige? Vilka av de här skatterna anser finansministern bidrar till fler jobb i Sverige? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag tog upp alltså regeringens attacker på svensk fordonsindustri, som måste ju vara exempellös. Att en egen regering attackerar sin egen viktiga fordonsindustri. Då säger ministern, köp en mindre bil. Då skulle jag vilja skänka tanken nu till den barnfamilj i Gävle som har ett funktionsnedsatt barn. Barnet är 10 år. De behöver alltså köpa en stor bil på grund av att kunna få in elrullstolen och rullstolen. Bilstödssystemet funkar så att den här familjen kan få ungefär 20 000 i anskaffningsbidrag. Men sen blir straffskatten med dagens nivåer 20 000 per år i 3 år. Så 60 000 får den här familjen med rullstol betala i straffskatt. Från 1 maj, fru talman, med samma bil, när den här familjen ska byta bil om ett antal år, med dagens system, då skulle alltså straffskatten bli 40 000 per år. Så staten tar 120 000 i straffskatt från en barnfamilj i Gävle som behöver rullstol med sig. Jag tycker det är exempellöst när finansministern då säger köp en mindre bil. Det är naturligtvis så att många familjer med funktionsnedsatta barn skulle drömma om att kunna ha en mindre bil. Men man har inte bil med rullstol för att det är roligt. Och den här uppgivna försäljaren som berättade det här exemplet för mig i onsdags, han sa att jag mår faktiskt fysiskt dåligt av att man straffar funktionsnedsatta i dagens Sverige. Vi ska göra vad vi kan för att registrera den här bilen före 1 maj. Som gör att familjen då får 20 000 per år i straffskatt istället för 40 000. Men om inte registreringen hinner komma i kapp, om vi inte hinner få leveransen av bilen före, då blir straffskatten 40 000 per år på en barnfamilj i Gävle som har ett funktionsnedsatt barn. Och det står för finansministern här i talarstolen och försvarar. Jag tycker att det är ovärdigt apropå en tidigare debatt. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod.
Fru talman, ja, man har ett ansvar för vad man säger i riksdagens talarstol. Och det sprids ju en lögn om att Ingvar Carlsson skulle ha deltagit vid DDRs 40-årsfirande och hållit ett tal och sagt att Sverige har mycket att lära av Östtyskland. Det finns inga källor som verifierar detta påstående. Det är en lögn som sprids. Det har skrivits på Svenska Dagbladets ledarsida, och jag antar att det är den referensen som Niklas Wykman använder när han påstår detta. Men det finns ingenting som bekräftar detta, och det är en lögn. Ingvar Carlsson deltog inte på det firandet. Och ska man historiskt diskutera syn på demokrati, så kanske just ett moderat företrädare inte är mest. Man kastar väl lite sten i glashuset, eftersom Moderaterna ju var emot allmän rösträtt. Det är viktigt att vi har ett väl fungerande skattesystem. Det som vi har idag har ju många brister. Det är inte tillräckligt omfördelande. Och det karakteriseras ofta av något av ett lapptäcke. Mycket avdrag och kan vara svårgenomträngligt för människor att förstå. Och mot den bakgrunden som vi också har sagt mellan januaripartierna att vi ska genomföra en omfattande skattereform. Vi hade kommit långt med hur vi skulle lägga upp det arbetet när coronapandemin slog till. Och sen fick vi lägga det åt sidan beroende på att vi under våren genomförde historiskt stora krispaket för att bland annat skydda svenska företag och svenska jobb. Och det är korttidspermitteringen en av de viktigaste åtgärderna vi har genomfört under våren. Och alla jag pratar med menar ju att detta har haft väldigt stor effekt och att tusentals människor som annars hade blivit arbetslösa inte är det nu tack vare korttidspermittering. Och vad Kjell Jansson hänvisar till när han säger att det inte har någon effekt, det är ingenting som jag har stött på när jag har träffat både företagare men också fackföreningsrörelsen, och inte heller något när jag har diskuterat med våra myndigheter. Däremot hade såklart Moderaternas förslag om att sänka skatten eller helt avskaffa, sänka arbetsgivaravgiften för alla företagare under en lång period och göra av med 100 miljarder i månaden där i början. Det hade ju inte haft så stor träffsäkerhet, var betydligt mindre effektivt, utöver att vi då inte hade haft möjlighet att komma med de här nya krispaketen eller med den stora budgeten som jag kunde lägga fram i september. Om vi hade lyssnat på Moderaterna då hade vi redan tömt ladorna under våren. Men vi lade det arbetet åt sidan då vi var tvungna att fokusera på krisen. Och jag hoppas ju nu att vi kommer att kunna återuppta det arbetet. Förhoppningsvis så kommer den här smittspridningen gå ner, krisen avta, så att vi kan fokusera på det mer ordinarie arbetet igen så snart som möjligt. Och där har vi också, när vi diskuterat hur vi ska lägga upp det arbetet, också tänkt oss att det är viktigt när vi diskuterar skatter och gör en stor skatteomläggning att alla partier får möjlighet att vara med i den diskussionen, så att vi kommer att hitta en form för att kunna diskutera det också med andra partier i riksdagen. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det är som förväntat inte särskilt mycket svar vi får av finansministern. Det är mest försvarstal att det har varit corona och svårt att hinna med att göra saker. Visst har vi en pandemi och visst drabbar det Sverige hårt, och inte minst småföretagare och folk som ska åka till jobbet. Men då kanske man ska underlätta för dem på många sätt, inte försvåra. Och de åtgärder som har gjorts har faktiskt Elisabeth Svantesson i finansutskottet driver på de flesta åtgärder för att lindra effekterna av pandemin. Jag har fortfarande inte fått svaret, fru talman, av finansministern, om betraktar näringslivet som en ko som ska mjölkas eller om man anser att det är hästen som drar lasset. Det är rätt intressant, den frågan. Dessutom så får vi inga svar på det här med bilindustrin, som är ett lok i svensk industri att producera in pengar till vår välfärd.
15% av BNP har bilindustrin stått för. Nu kan jag inte säga att de siffrorna stämmer exakt med tanke på pandemin. Vi har ju flera företag som håller på i den här branschen som är världsledande. Och ändå vill finansministern med sina stödpartier, främst Miljöpartiet, straffbeskatta den här industrin. Man vill också straffbeskatta småföretagare som måste ha lätta lastbilar för att åka till jobbet varje morgon och få med sina verktyg eller rör eller elsladdar eller vad det nu är i sina fordon. Vill man också höja skatterna för om de köper en ny, men behåller de en gammal bil, då blir det mycket billigare. Det hänger inte ihop. Fru talman, det är dags att regeringen tänker om och slutar med den här kirurgiska precision och straffskatta småföretagare. Tack. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, det kommer ju att bli två parallella diskussioner, en om den svenska historiska utrikespolitiken och förhållandet till gamla diktaturer och en om skattepolitiken. Och jag tycker att finansministern närmast understryker min poäng, och min reaktion var mot bakgrund av finansministerns väldigt indignerade och uppläxande inlägg, därför att det finns en viktig poäng för alla partier att vara ödmjuka, därför att det är ingen som är felfri i hur man har agerat historiskt, och det finns ingen som äger en absolut sanning genom århundraden som kan stå oemotsagd. Så enkelt är det helt enkelt, och det går inte att komma ifrån att finansministerns parti till exempel agerade väldigt väl när det kommer till den polska fackföreningsrörelsen och frihetskampen där, men helt förringade, det var väl Pierre Schori, fru talman, som sa att man inte stöttade den separatism som rådde i Baltikum när de baltiska staterna vill bli fria. Så ett ödmjukhet. Jag tar gärna till mig av att finansministern tycker att jag ska vara ödmjuk, eftersom min uppmaning till henne är densamma i grunden, att inte skuldbelägga. När det kommer till skattefrågorna däremot, så behöver finansministern komma med svar. Vilka av finansministerns skatteförändringar är det som leder till fler jobb? Är det hoten om att höja skatten på fåmansbolagen? Är det hot om att införa kilometerskatter? Är det de hoten om att införa klädskatter på modeindustrin? Är det skatten på kylskåp och spisar och annan handel? Är det de höjda fordonsskatterna? Är det de höjda drivmedelsskatterna? Eller vad är det i finansministerns skattepolitik som ska leda till att Sverige återigen blir ett tillväxtmirakel, så att vi kan finansiera polis och försvar och sjukvård och annat som vi behöver? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Diskussionen om Östeuropa är viktigt mot bakgrund av hur diskussionen har utvecklat sig mot och de tilltagande hot som vi ser mot den demokratiska ordningen som vi känner den. Också den tendens som vi ser runt om i världen, att också även i Sverige, att kanske slarva med fakta. Niklas Wykman säger att det finns ingen som äger en absolut sanning. Ja, det kan vi säga. Men samtidigt, antingen så deltog Ingvar Carlsson i 40-årsfirandet av Östtyskland, så gjorde han det inte. Svenska Dagbladets ledarsida och Niklas Wykman försöka underblåsa ryktet att han deltog. När sanningen, den absoluta sanningen, är att han inte deltog. Att som riksdagsledamot från riksdagens talarstol delta i den typen av ryktesspridning, det är allvarligt och det är inte bra för den långsiktiga utvecklingen av svensk demokrati. Däremot så ser jag fram emot fortsatta diskussioner om skattesystemet. Det är viktigt att vi har ett väl fungerande skattesystem. Det är också viktigt att ha ett skattesystem som styr rätt.
Och där ser jag fram emot fortsatta diskussioner också med Moderaterna om vi ska utforma skattesystemet framöver. Men min utgångspunkt är naturligtvis att vi också måste styra rätt. Och det är också viktigt för svenska näringslivet att vi har skatt som styr rätt. Och där är till exempel att vi styr mot att man köper miljövänliga bilar. Och det finns ju miljövänliga Volvo-bilar. Volvo vill ju vara helt fossilfria. Så självklart ska vi också styra de svenska konsumenterna mot att köpa Volvos laddhybrider och så småningom också Volvos elbilar. Det är det som är målet. Det är att genom en klok skattepolitik stötta svenska företag, inklusive vår stora biltillverkare. Tack så mycket. Och debatten med anledning av interpellation 73, beskattning av företag, av Kjell Jansson, Moderaterna, och interpellation 77, skattepolitik för ökad tillväxt, av Niklas